Ja, vi hörde i morse när Rebecca pratade att folk frågar inte så mycket om sina när de köper sina produkter. Därför finns ett projekt här från Västerås. Våga fråga för barnens skull. Då ska vi se hur man får folk att våga fråga. Precis. Välkommen Susanna Grystad. Tack. Ja, vi får väl se om folk vågar fråga. Vi har i alla fall informerat dem om att de kan fråga och att de också ska få ett svar. Det här är ett informationsprojekt som Miljö- och hälsoskyddsförvaltningen i Västerås har kört under ett antal år. Vi körde vår första kampanj 2013. Och då vill vi helt enkelt, vi vill ju upplysa konsumenter om att de har rätt att få reda på vad det de handlar, vad det innehåller. Om det innehåller några skadliga ämnen. Och det här grundar sig då i artikel 33 REACH. Där det står att alla leverantörer, alltså i alla leverantörsled, måste informera om vad varor innehåller. Om det innehåller mer än 0,1 viktprocent av ett ämne som finns på kandidatförteckningen så måste de lämna information om det. När det gäller privatpersoner så får man inte den här informationen på automatik utan måste fråga efter den. Därav våga fråga. Syftet med projektet har varit att minska användningen av skadliga kemikalier i samhället. Och målet har varit att öka kunskapen. Vi vill få fler att fråga. Och hur har vi då gjort? Vi vill inte uppfinna hjulet på nytt. Både Stockholms stad och Göteborg hade innan oss gjort liknande kampanjer. Så vi inspirerades av dem och gjorde vår egen variant. Vi har tagit fram informationsmaterial. Både till konsumenter men även till butikerna med deras skyldigheter. Och vi har varit ute på stan. Vi engagerade hela vår förvaltning. Ungefär 40 personer. Så vi var ute samtidigt på många olika platser runt om i Västerås. Och pratade kemikalier med dem. Vi har haft artiklar i tidningar. Inslag på radio. Information på vår webb och i sociala medier. Det som kanske ändå har fått mest spridning är vår film. Vi tar fram en kort film som har visats på bio under flera omgångar under, ja, sen 2013 då, fram tills nu. Den är fortfarande aktuell, så vi använder den. Vi vet att projektet har fått en bra spridning. Vi gjorde en enkätundersökning ett par år efter den första kampanjen. Och det visade sig att hela 68% kände till våga fråga. Det är väldigt positivt. Sen får vi se hur vi ska jobba vidare för att få folk att också fråga i butikerna. Det har vi inte gjort någon uppföljning på. Det här har också gjort till att vi har gjort andra filmer. Eftersom det har fått så bra spridning. Så vi har tagit fram en till film om biocider i kläder. Och håller just nu på att ta fram en film hur man kan få ett mer kemikaliesmart hem. Och jag tänkte avslutningsvis att vi kollar på våran Våga fråga-film. Men är det så att ni vill veta mer om projektet, det här var väldigt kort, så hör gärna av er. Och ni får hemskt gärna också ta del av informationen. Vi har flera andra kommuner som har tagit våran film och gjort den till sin egen. Så det får ni jättegärna göra. Så vi ser här då. Vi får igång den här. Behöver lite assistans. Är det bara trycka? Ja. Här är ett barn med sin nappflaska. Men det är inte så oskyldigt som det ser ut. Det kan finnas kemiska ämnen i nappflaskan som påverkar din förmåga att få barn. De kan påverka utvecklingen av hjärnan och du kan bli fet. Kemikalier finns i allt vi köper. Och i värsta fall kan de påverka vår hälsa och miljö. Om du vill veta vad en vara innehåller så fråga i butiken. De måste svara. Då kan du göra ett eget val. Våga fråga för barnens skull. Så. Tack.